wasting money on cures. Forgot how to fix myself. They say that time is free. Then why is it so precious? Oh, I'll say. Thank you.
Ja. Det var fin musik. Ja. 70-tal. 70-tal. Det är 70-tal, ja. Jag har ju renoverat den, så det var, jag har ju bytt däck. Det var ju andra gamla. Så jag har ju renoverat den för ganska mycket, men den ser fortfarande skrutt ut. Nej, den ser jättefin ut. Ja. Vad har du, någon modernare variant? Ja, den är väl 20 år minst. Det var ju skrivit ut till båtar. Alltså, de sålde för att de är rostfria, så att säga. Ja, just det. Ja, den var ju väldigt fin, lite modern sån variant. Men det är coolt att den har hållit så bra ju.